Jag ringer SVT för att fråga om kvällens agenda. Hej och välkommen till SVT och tittarservice. Hos oss kan du lämna synpunkter och få information om SVTs program, kanaler och tjänster. Personlig service kan du vanligtvis få alla dagar mellan klockan 14 och 22. För personlig service under öppettiderna, tryck 1 eller säg personlig service. Välkommen till tittarservice. Hej, Martin heter jag. Tjena. Jo, jag tänkte fråga om det här Agenda Energispecial. Mm. Vet du vad idén är med det programmet? Ja, det är en debatt om energi. Men för att när jag tittar på det nu så känns det som att det är för att tittarna ska bli helt rådvilliga och tro att vi inte har någon ledning och ingen som vet något om energi i Sverige. Okej. Okay. Men det är inte liksom meningen med programmet. Jag kan läsa ifall du vill beskrivningen. Ja, gärna. Frågan om el och energi är mer aktuell än på decennier. Klimatkrisen och Rysslands invasion av Ukraina har gjort frågan om energi akut. Samtidigt pekar prognosen åt ett fördubblat elbehov de kommande decennier. Hur ska elen räcka när samhället elektrifieras? Hur dyr kommer elen att vara för hushåll, företag, forskare i sin bild och riksdagspartiernas energipolitiska talspersoner i sina förslag på lösningar? Så det är beskrivningen. Ja, men har du tittat på det något eller? Nej, jag har jobbat här så jag har inte. Alltså, jag bara skrev en text precis som den du läste nu. Analys av SVT Agenda Energispecial. Och då är det liksom så här: vindkraft är bra men dålig om ingen vill ha den. Kol och olja ska brännas mer men vi hoppas det blir mindre. Därför sänker vi skatten för att inget ska släckas ner. Vi har varit dåliga på att ta betalt. Elpriserna är för höga. Svenskarna är duktiga på att spara. Men förbrukningen ska dubbleras. Alltså förstår du, det är nästan så att jag kan tänka mig att det är samhällsfarligt att människor får... Det står för de medverkande i sådana fall, för de tycker olika. Ja, fast det är ju upp till programledarna också att styra det. Vi kan inte säga åt dem vad de ska tycka eller hur de ska tycka. Vad programledarna tycker? De kan inte säga till medlemmarna eller medverkarna vad de ska tycka. För det blir en olika politiska talspersoner har de olika synpunkter. Det är inte så konstigt. Nej. Ja, jag vet inte. Jag tycker att det känns nästan som att folk kan förlora förståndet om de ser det. För att det är ju bara... Det går inte att förstå någonting av vad som sägs. Nej, okej. Ja, jag vill bara framföra det som tittare. Okay. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Hej. Hej. Tack för att du tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstenso.